God morgon och välkomna till Aktieportföljen live här idag. Det här eventet är ett samarbete mellan Facebookgrupperna Småbolagsjakten och Aktieportföljen. Jag heter Olle Kvarnström och kommer med hjälp av mina kollegor Martin och Nils att moderera det här eventet idag och hjälpa till att ställa lite frågor till bolagen. Har ni frågor till bolagen kan ni skicka dem på mail till info@aktieportföljenlive.com, aktieportföljen utan ö då, alltså med O. Och med det tänkte jag egentligen säga att vi är redo och lämnar över till det första bolaget Obstacare med vd Carina Lindqvist. Välkommen. Ja, tack så jättemycket. Tryggare förlossning jag tänkte jag att vi skulle prata om lite grann. Om du byter bild. Obstacare är ett svenskt innovationsföretag som har en produkt för kvinnor. Och det handlar om förlossningsvården. Vi har en unik metod där vi kan mäta livmoderns status genom att vi tittar på mjölksyran i fostervatten. Och det här handlar om att vi ska bidra till säkrare individanpassade vaginala förlossningar med minskade komplikationer. Det baseras på forskning från docent Eva Itzel på Karolinska institutet. Vårt företag är på Spotlight Stock Market sedan januari 2018. Marknaden som vi fokuserar på idag, det är främst Norden och Europa och därefter har vi USA och Asien. Nästa bild. Jag har varit med i det här bolaget sedan 1 april förra året och jag har lång erfarenhet inom medicinteknik och från både privata och noterade bolag. Det är mer än 20 år totalt att jag håller på med det här. Jobbat med distributörer i Europa och även Asien. Så mycket kvinnohälsa, bland annat har jag varit på Pfizer Consumer Healthcare. Vi kan byta bild. Idag tänkte jag först gå igenom lite grann vad är det för affärspotential vi ser i det här bolaget. De stora marknadsbehoven. Vår metod som heter AFL-metoden. Nuläget. Nästa steg. Varför man ska investera i vårt bolag Obstacare. Och sen blir det fråga efter det. Nästa bild. Det finns stora framtidsutsikter när vi kikar på den här branschen och det här området. Så vi har stora möjligheter i vårt bolag. Det är ett stort globalt behov. Tittar vi bara på Europa och USA så är det 9 miljoner födslar totalt sett per år. Att reducera akuta kejsarsnitt, det ligger i fokus. Vi har en patenterad, beprövad metod för säkrare hantering av verksvaghet. Det finns en hälsoekonomisk studie som visar på stora vinster både för mamman, barnet och för vården. Vi har ett distributörsnätverk som är redo att ta sig an vår produkt som nu finns i en ny version sedan december förra året. Då fick vi den nästa generation av instrumentet CE-märkt och klart. Så vi är verkligen redo att få ut den här produkten på marknaden så att andra, många ska få ta del av den här möjligheten. Vi har en stark affärsmodell med återkommande intäkter. Så då har, man har en produkt och så har man engångsprodukter som är den återkommande intäkten i det. Vi har stärkt upp vår kompetens inom bolaget med ett stark försäljningsteam bland annat. Nästa bild. Som jag sa, vi har ökat vår säljkompetens. Mer resurser inom det för att vi ska kunna öka tempot helt enkelt. När vi ser att saker börjar öppnas upp så smått. Vi har 12 distributörer kontrakterade för den globala expansionen. En av dem är USA så de får vänta lite grann. Men de andra 11, de är redo här och nu. Och som sagt, vi har ett nytt CE-märkt instrument. Det blev klart i december. Och det första instrumentet gick ut innan årsskiftet också. Det finns en ökad kunskap om oxytocinets negativa effekter. Och bland annat så ser vi det här i Frankrike. Där har myndigheterna ställt krav på att man ska minska doseringen av oxytocin med 30%. Vi har ett medicinskt råd som har en tung vetenskaplig kompetens. I det så sitter det personer både i USA och i Sverige. Så vi har byggt basen på Sverige som är vår hemmamarknad för att supportera Europa och USA med tanke på den marknaden. Och som jag sa innan, vi har en stor distributör på plats i USA. Nästa bild. Här får man klicka fram steg för steg så vi tar nästa. Ja. Tack. USA är en viktig marknad för oss. Och vi jobbar som bäst på att
på vår efteransökan att uppdatera den. Tittar vi på den amerikanska marknaden så är det ungefär 4 300 födslar per år. Man har fokus på att reducera kejsarsnitt. Det finns enhetliga behandlingsriktlinjer. Vi har en tung, stark partner, CCSI, som har mer än 650 kunder. Marknaden är intresserad av det nya instrumentet. Och det var också en av anledningarna till varför vi valde att dra tillbaka den ansökan vi hade inne förra året. Dels var ju marknadssituationen väldigt speciell. Vi har fortfarande stark påverkan av covid-19. Och när vi då får veta att vår distributör, de är intresserade av det nya instrumentet. Det är det de får indikation från marknaden om att det är det man vill ha. Då tyckte vi det var bättre att ta tillbaka det, göra klar vår CE-märkning och sen börja om. Och det är det vi håller på med just nu. Sen vet vi att när FDA-godkännandet är på plats så kommer det öppna upp för en del andra marknader också. Nästa bild. En till. Där ja. Varje år så föds det ungefär 130 miljoner barn. Och 4 miljoner av dem dör under förlossningen, vilket är helt fruktansvärt. 350 000 kvinnor dör under förlossning. Och så många som 15 miljoner får komplikationer i samband med förlossningen. Och det är här vi vill vara med på Obstacare och bidra till tryggare förlossningar. Nästa bild. Värksvaghet är ett stort problem. Det har varit en utmaning i alla tider. Det är problem i alla kulturer och det här blir vanligare. Tittar vi på förstföderskor så är det så många som 40% som har en värksvaghet. Tittar vi generellt sett på alla födslar, då är det 20%. Och här har vi en lösning. Man brukar prata om never let the sun rise twice over a birth. Och vad det handlar om är att man vill inte ha de här långa utdragna förlossningarna. Så det här är ett väldigt fint talesätt. Nästa bild. Och vad är problemet då med värksvaghet? Jo, det ökar risker för mamman, för kvinnan. Både med kejsarsnitt, att det kan bli akut kejsarsnitt och annan instrumentell förlossning. Blödningar, bäckenbottenskador och infektioner. För barnet så är det ökade risker. Det kan bli syrebrist och andra neurologiska skador. Men även för vården så är det en stor påverkan. Stress och oro hos personalen, svårighet att planera vården. Det kan bli operativa, akuta ingrepp. Och man ska hantera traumatiska och missnöjda kvinnor. Nästa. Och tittar vi då på kejsarsnitt, nu är det här data som har några år på nacken. Men det är inte så att det har minskat utan det har snarare ökat ännu mer. Så tittar vi globalt så kan vi se att mellan 2000 och 2015 så ökade kejsarsnitten från 12,1 till 21,1%. Det är väldigt mycket, 9% är en väldigt stor ökning. Tittar vi på USA och Latinamerika så ser vi att där har vi ännu större ökningar. En väldigt stor andel kejsarsnitt. Och WHO kom 2018 med nya riktlinjer för att minska de akuta kejsarsnitten. Så att det här är något som är fokus och som man verkligen behöver titta på. Och som också är en god indikation för vår metod. Nästa bild. Så vad det handlar om är alltså tryggare förlossningsvård. Att undvika de här onödiga akuta kejsarsnitten. Få färre stora akuta blödningar. En kortare förlossningstid. Bättre förlossningsupplevelse och nöjdare föräldrar. Nästa. Om vi då tittar på vår AFL-metod. Vad är det egentligen för någonting? Tar vi nästa bild. Det finns två parametrar som man använder sig av normalt sett. På förlossningsavdelningen. Det ena är ett patogram där man tittar på hur förlossningen fortskrider, hur öppen kvinnan är och så vidare. Man följer barnet där och så mäter man barnets hjärtfrekvens. Det är de två parametrarna som man brukar titta på. Och det här är då en tredje del som blir ett komplement när man tittar på livmoderns grad av utmattning. Och där finns det ingenting annat objektivt utan det man får göra i så fall är att barnmorskorna får känna med händerna och göra en bedömning. Så här får man ett tredje objektivt mätvärde att titta på. Nästa bild. Och vi ser att det här ger stora vinster. Så
som stöds också av kliniska studier. Att få en individanpassad behandling, det bidrar både till att minska de akuta kejsarsnitten, blödningarna efter och oxytocinanvändningen. Alltså det här verkstimulerande droppet som man har för att sätta fart på förlossningen. Då tar vi nästa bild. Och tittar vi då på de kliniska studier som finns, så för närvarande så har vi 5 studier som har blivit publicerade. Och den största av dem är en multicenterstudie som är gjord i Sverige, Frankrike, Schweiz och Tanzania. Och där deltog över 3000 kvinnor. Om du bara klickar fram ett snäpp på den bilden där, så kan vi se 4 av de här studierna är blindade prospektiva observationsstudier. Och så är det en som är randomiserad kontrollerad studie. Nästa. Alla de här studierna, de visar alltså samma resultat oavsett plats och etnicitet. Så de överensstämmer väldigt väl. Då fortsätter vi vidare till nästa bild. Obstacash affärsmodell. Nästa. Affärsmodellen är väldigt enkel. Vi brukar jämföra den med en rakhyvel och rakblad bara för att man ska förstå själva modellen. Vi har alltså ett instrument som man antingen kan köpa eller hyra. Det vanligaste är att man köper det. Speciellt när vi säljer via distributörer. Däremot så kan det vara något sjukhus där vi har haft hyresavtal istället. Sen har man engångsprodukterna då, som är proberna, som är den återkommande intäkten som används för varje mätning man ska genomföra. Och i snitt så är det 2-3 prober per förlossning som vi pratar om. Nästa bild. Marknaden, kunderna är ju då förlossningsavdelningar och kliniker. Fokus initialt är de som har högt antal förlossningar, också mycket kejsarsnitt och hög användning av oxytocin. Säljkanaler, vi jobbar via distributörer i allra största grad idag. Finns det inte en distributör på en marknad och vi har någon som är intresserad, då säljer vi direkt till sjukhuset. Men annars så vill vi gå via distributörer för att få närheten lokal på marknaden och deras kompetens och nätverk helt enkelt. Samtidigt så vill vi ha en stark lokal närvaro, så även där det finns distributörer så vill vi vara aktiva, delaktiga och hjälpa till för att säkerställa att saker fortskrider på bästa sätt. Prioriterade marknader, Norden är vårt huvudfokus tillsammans med Europa. Och därefter har vi USA och Asien. Nästa bild. Om vi då tittar på förra året, 2020, så var ju det ett väldigt speciellt år. Så om du klickar fram en bild till, så har vi ett par saker som i stort sett alla känner till idag. Det är munskyddet och det är handspriten. Där har vi alla drabbats av i olika omfattning. För vår del så betydde det att alla kongresser, mässor blev inställda. Vi hade blivit uttagna i ett EU-projekt att få åka till Japan för att där få finansiell hjälp att hitta distributörer och bygga ett nätverk. Det ställdes tyvärr in. Och det är inte så att det finns en möjlighet längre fram, utan inställt är inställt och sen är den möjligheten borta. Så det vi gjorde var att vi la vårt fokus på att få klart instrumentet. Titta på hur vi digitalt skulle kunna föra en bra dialog med distributörer och även potentiella sjukhus så att vi skulle kunna genomföra aktiviteter på bästa sätt. Och under hösten så kunde vi se resultat av det arbetet. 2 nya distributörer kom in för Irland och för Norden. Och 2 sjukhus, ett i Tyskland och det universitetssjukhuset i Tyskland ska både använda det kliniskt och i studier. Och sen har vi även ytterligare ett sjukhus i Norge som kom in i Oslo, Akershus. Nästa bild. Tittar vi då på utvecklingen så är det ju så att vi är ju fortfarande i en tidig fas i vår expansion. Historiskt så har det varit en forskningsprodukt som man har jobbat med som sen kommer att kommersialiseras. Och den processen stoppades ju upp tyvärr förra året. Så tittar vi på nettoförsäljningen så kan vi se att det är fortfarande ganska små volymer, men det är ändå en ökning med 22% jämfört med året innan. Så vi kan se att vi ser en tydlig trend och vi har hela den här resan framför oss nu som vi drar igång det här året ordentligt. Nästa bild.
Så nästa steg då, om vi tar en bild till. Så det stora fokuset nu är ju att få ut det nya moderna instrumentet till sjukhusen. Att man kan börja använda det på förlossningsavdelningarna. Klickar du en bild till så ser man lite grann hur det ser ut instrumentet. Och då ser man en prob som sitter i där. Och det man helt enkelt gör är att man tar fostervatten från kvinnan som då kommer ut naturligt under förlossningen. För upp till i en engångsspruta och stoppa i den här lilla proben. Och så väntar man 20 sekunder och sen får man ett resultat på skärmen som man kan läsa av. Så det är väldigt enkel, tydlig process att jobba med metoden. Och det här är ett nätinstrument som är enkelt att ha med sig. Inte ta så stor plats på klinikerna som det gamla gjorde. Så det är den ena delen. Så nu ska det här ut. Vi håller på tillsammans med våra distributörer och arbetar aktivt för det här. Vi samarbetar också med våra nyckelkunder för att ge dragkraft och hjälpa de nya marknaderna på gång. Så vårt stora fokus nu, det är ju säljaktiviteter, sälj och marknadsföring. För att se till att vi får fart på vår försäljning. Nästa bild. Marknadspotentialen är väldigt stor. Om du klickar nästa. Så sa jag ju tidigare, tittar vi på alla förlossningar så 20% av dem är värksvaga. Och tittar vi då på bara Europa och USA där vi hade de här 9 miljoner förlossningar så innebär det en potential intäkt på 1 miljard svenska kronor per år. Om du klickar en till. Skulle man använda metoden som en mer screeningmetod då ökar potentialen väldigt mycket och då är vi uppe i 3 miljarder svenska kronor per år. Så det finns stora möjligheter när vi kikar framåt på metoden. Så nu handlar det verkligen om att få ut budskapet, kunskapen tillsammans med vårt medicinska advisory board så de kan bistå och hjälpa till. Tillsammans med vår säljorganisation och distributörerna. Så tar vi nästa bild. Så ser vi hur marknaden ser ut. De grönblå områdena som ni ser, det är de områdena där vi finns och har funnits sedan tidigare. Och tittar vi då på Sverige, Norge och Finland så är det där vi har gjort en förändring i och med att vi har kommit in med en ny distributör för Norden som heter Wingmed. Och det här är ju en förändring av vår strategi kan vi säga. För vi har tidigare valt att jobba själva med den nordiska marknaden. Och ha distributörer på övriga marknader. Men det blev väldigt tydligt under förra året när det var omöjligt att resa och besöka kunder. Och kunna ha den nära, täta dialog med sjukhusen som vi vill. Då insåg vi att för att vi ska kunna jobba vidare på bästa sätt så blir det bättre med en distributör som har ett bra kontaktnät. Är på sjukhusen regelbundet och för dialog med förlossningsvården. Så det blev ett naturligt val att byta strategi för Norden. Sen ser ni de här lite mörkröda länderna. Det är länder som kom in slutet 2019 och början av 2020. Men där det då tyvärr stoppades upp väldigt mycket. I och med att inte de fick besöka sina sjukhus. Så där är vi ju nu på gång att få till den här försäljningen och expansionen. Sen har vi ytterligare ett antal marknader. Som vi är i dialog med och tittar på för att se vilka som passar in i vår portfölj på bästa sätt. Nästa bild. Vi har en styrelse med väldigt stark kompetens. Och då pratar vi kompetens i allt från produktutveckling av den här typen av apparatur. Finansiell styrka, marknadsföring. Och den medicinska biten. Så det är en stark, bra blandning som vi ser i vår styrelse idag. Yes, nästa bild. Här har vi en bild som visar våra 10 största aktieägare. Vi har en väldigt stark aktieägare som har drygt 20%. Och jag skulle säga att vi har ungefär 2275 aktieägare i dagsläget i bolaget. Har vi nästa bild? Då tänkte jag bara summera lite grann det som jag egentligen har pratat om här under min presentation.
Som vi ser, det är ett stort globalt behov. USA och Europa som är liksom det stora fokuset. Så har vi över 9 miljoner födslar per år. Det är fokus på att reducera de akuta kejsarsnitten. Och det här har vi från alla länder. Vi har en dialog med. Vi har en patenterad beprövad metod för säkrare hantering av verksamhet. Vi har en hälsoekonomisk studie som också visar på de här vinsterna. Där man ser en potential på 30% reducering av de akuta kejsarsnitten. Då pratar vi om vinster både för mamman, barnet och för förlossningsvården. Vi har våra distributörer som är redo att ta det här vidare tillsammans med oss nu. I Norden och Europa där vi har vårt stora fokus. Vi har det nya instrumentet på plats som gör det mycket enklare för våra distributörer också att få in det på olika marknader. Det är enkelt, nätt, smidigt att jobba med. Återkopplingen vi fick under de testperioder vi hade innan det lanserades var otroligt positiv. De ville inte lämna tillbaka instrumentet, men det var de tvungna till eftersom det inte var färdigt med CE-märkningen. Så användarresponsen är enormt positiv. Vi har en stark affärsmodell där vi ser återkommande intäkter hela tiden. Så att ju fler instrument vi får ut, desto mer kommer de här ticka på. Och vi har ett kompetent, starkt team ombord i bolaget idag. En bild till. Vi är ju mitt inne i en emission. Den började den 26 februari. Och den slutar den 12. Det här är en företrädesemission på 24,9 miljoner och den är helt garanterad. Som det ser ut så varje befintlig aktie man har så erhåller man en uniträtt. Sen krävs det 11 uniträtter för att teckna 8 nyemitterade units. Och en unit innehåller då en aktie och en teckningsoption av en serie som vi kallar för TO3. Teckningskursen ligger på 1,10. Och tittar man sen då på den här teckningsoptionen som man får med så är det så för att vara med i den som då går nästa år i maj så ligger kursen på 1,45 på den och då krävs det 2 rätter för att täcka på en aktie. Så ser själva erbjudandet ut. Nästa bild. Ja, med det så vill jag tacka för att ni har lyssnat på mig. Och jag hoppas att ni vill vara med och bidra till tryggare förlossningsvård tillsammans med oss på Obstacare. Tack för det, Carina. Jag har fått in några frågor här från tittarna som jag tänkte jag skulle ställa. Så att jag tänkte vi kör rakt på egentligen. Första frågan är egentligen, hur pass etablerad är den här metoden i Sverige idag? Kan du nämna några av de referenssjukhusen som finns i Sverige och hur de använder det här? Mm. I Sverige används den fortfarande bara som forskning. Det är så här att grundaren själv, hon driver ett forskningsprojekt på Södersjukhuset. Och det vill man göra klart innan man tar den i användning. Så just idag så är det ett forskningsprojekt när det gäller Sverige. Och den studie man håller på med, det är en randomiserad studie som har kommit halvvägs. Det ska vara ungefär 2000 deltagare totalt när den är färdig. Och den stoppades ju tyvärr upp under förra året. Man hade kommit halvvägs och sen så kunde man inte slutföra den. Så att nu är målet att få den här klar så fort som möjligt. Jag förstår. Jag har flera frågor som har kommit in här, så jag kommer skjuta av dem en i taget här bara. Så att, ni har fått en intresse för frågan från Japan. Är det en marknad ni planerar att vara operativa på inom en snar framtid? Japan är väldigt intressant. När det gäller Japan så har de lite speciella krav regulatoriskt. Så ofta så brukar det följa med ihop med FDA-ansökan. Så man behöver ha kommit igenom den. Eller åtminstone ha alla dokument på plats. Men har man FDA-ansökan klar så underlättar det att komma in på den japanska marknaden. Men vi håller på att titta på vilka krav som finns och vi har en aktiv dialog med ett företag där. Det låter super. Det var en ganska bra segue in i nästa fråga som är egentligen, kan du uppdatera oss om processen med just FDA-ansökan? Alltså det är ju, man kan säga så här, när vi hade drog tillbaka den så hade vi gjort en hel del mätningar och det. Men i och med att vi går med ett nytt instrument så behöver man säkerställa saker och se att de kliniska data vi har sedan tidigare, att de
överensstämmer då med, även med ett nytt instrument, även om det är samma prov vi använder. Så att vi håller på med ett antal tester och mätningar för att kunna komma vidare i den processen. Just nu så vet vi att de har lite längre ansökningstider, så det är svårt att veta exakt hur lång tid det kommer att ta. Men vi har kommit långt i vårt arbete med att skicka in den. Jag förstår. Det är svårt att säga exakt när någonting skulle kunna vara klart sen. Men vi jobbar på enligt våra planer för det här året, från vår sida i alla fall. Tusen tack. Vi behöver tyvärr runda av tidsskäl, men tusen tack för din presentation och tack för svaret på alla frågor. Så önskar vi lycka till. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Vi är alldeles strax tillbaka med nästa bolag.